Vet du vad ett sokratiskt samtal är? Det är en rolig och inspirerande samtalsmetod där man utforskar olika frågor i grupp. Sokratiska samtal är en del av de metoder som vi delar med oss av under vår kommande utbildning som heter Interkulturellt förhållningssätt och inkludering. Då kommer vi fokusera specifikt på just praktiska metoder. Utbildningen genomförs under 2 halvdagar under hösten. Interkulturellt förhållningssätt handlar om ömsesidig nyfikenhet. Och det är ju någonting som vi alla, ledare och medarbetare, alltid behöver träna på. Där kommer det sokratiska samtalet in och är en jättebra metod för oss att vidga och utveckla vårt tänkande. Gå in på vår hemsida och använd det.